säga att men så här borde vi göra. Men vi gör ju inte det. Varför då? Ja, det är en bra fråga. Jag tror vi är fast lite grann i mentala modeller och sätt som vi alltid har gjort det. Och som gör att vi är för få som reflekterar kring hur nuvarande system funkar. Ju fler vi kan bli som börjar reflektera och tänka de här banorna, ju förstå tror jag vi kan också skjuta det systemet åt rätt riktning om man talar om omsorgssystemet. Så mycket tror jag liksom att det är kunskap, men också mod också skulle jag vilja lyfta fram. Liksom att man vågar faktiskt utmana systemet och göra på ett annat sätt. Det finns mycket som talar för liksom medielogiken, politikerlogiken, mycket som talar för att det säkraste att bara fortsätta som man alltid har gjort och inte göra några förbättringar. Det är ju då gör man ingenting fel. Mm. Just det där, rädslan att göra fel, den är ju ganska stor i vår bransch. Och nu fick vi meddela om Ivo här att då Humana har fått inhibition för att de får fortsätta och de ska testa Ivos då beslut i rätten. Då. Men det är ju en aspekt, absolut. Och, jag lyssnade på radion i morse om att man i, jag vet inte vilken kommun det var, men uppe i Norrbotten någonstans, att man hade haft något avbrott i sina kontrollsystem inom hemtjänst. Vilket gjorde att den här minutrapporteringen, när man hade tittat på den så nej, den behövdes inte. För man gjorde inte ett sämre jobb under tiden som man inte hade den här kontrollapparaten. Och när vi jobbar som kvalitetsutvecklare så är det liksom ett system vi kollar hela tiden på. Gör utföraren rätt saker så att man inte liksom fuskar. Och det är ju rapportering som man tar hela vägen upp till den politiska nämnden, styret. Att nu har vi kontrollerat och alla är gröna. Jag fick frågan i morse, hur säkrar vi välfärdsbrottslighet i vår uppföljning och kontroll? Mm. För det är väldigt mycket en kontrollapparat på plats, inte en förbättringsapparat. Nej, precis. Kontroll har liksom, man tror att kontroll, ju mer kontroll vi gör, ju högre kvalitet har vi. Det egentligen leder kanske åt fel håll i många fall. Kontroll ska ju leda till förbättringar som vi är på i samma fall. En annan fråga, och det, du hade ju faktiskt standarder på liksom i den röda rutan. Vad är nyttan av standarder i det som är bra? Ja, det kanske också ser det där. Ja. Standarder kan ju faktiskt, standarder som jag ser det, det är ju på något sätt best practice, eller det bästa sättet att jobba just som man känner till just nu. Och det kan ju vara en vägledning tror jag i många fall. Och ett sånt exempel när vi till exempel kollar på upphandlingar, så såg vi till exempel att kommuner upphandlar särskilt boende på 70 olika sätt. Vi granskade 70 olika upphandlingar och man skrev in lagtext, man skrev in massor med fritext och man hade en del skallkrav och så vidare. Egentligen då, alla de här kommunerna då, sätter 70 olika sätt krav på leverantörerna då. Blir det ju väldigt tokigt. Då hade ju en standard kunnat vara ett mellansteg. Så vi enas kring att den här standarden är ett sätt för att jobba med kvalitet. Det hade ju underlättat både för kommunen i det här fallet och omsorgsleverantören. Det är ett sådant exempel. Hur ser du på det här med att man kräver liksom omfattande beskrivningar på hur man ska göra, som sedan i sin tur ska följas upp med ännu mer omfattande beskrivningar kring hur man har följt upp processer och arbetssätt och sådana saker. Alltså det som egentligen är mycket av kärnan i det här med standarder. Ja, nej, men det tror jag inte på. Jag tror ju att all den här dokumentationen leder fel. Jag tror ju att det ska vara enklare i sådana fall standarder. Man kan tänka lite grann som trafiksignaler här tror jag istället. Vad som är tillåtet och vad som är inte tillåtet. Vi måste ta bort komplexiteten där och göra det mycket, mycket enklare. Vi är alla överens om att det behövs mindre dokumentation, inte
mer. Det är inte dokumentationen, det är med kvalitet. Jag skulle återvända till frågan som du ställde tidigare. Varför är det så här? USA har ju 40% av världens advokater. Det finns en kultur av stämning. USA har ju redan redan liksom hur vi tänker på business. I Sverige har vi ju trygghetslagstiftning, anställningstrygghet och sådana saker. Finns det någon skillnad i hur man jobbar med att förbättra verksamheter i Sverige, Europa, andra länder? Och alla de här sakerna som du då nämner som du inte ska göra är liksom en del av en sorts stämningsrädsla och krav på kortsiktiga vinster. Ja, men det finns ju en väldigt tung juridiklogik som präglar offentlig sektor. Liksom att allting ska utredas och sen ska allting liksom stiftas i olika lagar och på det här sättet vi uppnår våra mål. Och det är klart, vi uppnår ju vissa mål kanske att vi ska vara rätt säkert och att det ska vara liksom demokratiskt på något sätt, men vi uppnår inte målet att åstadkomma bra verksamheter och bättre verksamheter. Då behöver vi prata om förbättringar istället. Behöver använda ordet förbättringar. Det finns ingen, alla 150 myndigheter, men ingen av dem pratar om förbättringar. De pratar om att utreda och kartlägga och analysera och inspektera. Det där är ett logiskt argument du för, liksom någon form av liksom, så här kan man tänka, men finns det någon forskning mellan olika länder? Man kan ju kolla på olika kulturer och i Sverige så är det ju präglas vi liksom av att vi tycker ju, som svenskar generellt tycker ju inte om för mycket lagar och regler. Vi är inte så långt byråkratiska som många delar av EU till exempel. Det betyder ju att vi måste anpassa oss efter vår nations kultur och ha mindre byråkrati. För det är inte det som leder till framgång för oss. Vi behöver ju bygga mycket mer innovation och förbättring i vår kultur för att bli framgångsrika. Så det finns ju absolut skillnader kulturellt här mellan olika länder. Det är väldigt intressant där, för att samtidigt så när man inte tar hänsyn till den vi är till för, som du också säger, så förekommer ju en mängd olika så kallade kundundersökningar. Och då inställer sig frågan ganska naturligt, hur har de tagits om hand för att göra de förbättringar som behövs? För det är ju en förtroendebransch måste man ju säga, ja, som bygger också på tillit mellan medarbetare, chefer och beslutsfattare. Så att det är en komplex struktur, men att, jag tycker det är en miss i det här med de kundundersökningar som gör det verkar vara snarare en depå för att fortsätta den organisation som finns. Ja, absolut. Jag håller med. Och det är ju som vi till exempel gör medarbetarenkäter på Chalmers och gör vi det årligen och så får vi samma resultat, samma dåliga resultat varje år. Och så sätter vi oss i grupper och så ska vi ta fram förbättringsförslag och så workshoppar kring det och så tar vi fram tre punkter. Och så sen så händer ingenting, utan sen gör vi medarbetarenkäten igen om ett år och så får vi samma resultat och så får vi sätta oss i små grupper och diskutera igen. Och det där har alla organisationer en tendens att göra, oavsett om det är medarbetarenkät, kundenkät, olika enkäter. Och jag tror en lösning här är att istället för det blir för aggregerat och det blir för förskjutet i tid den här datan kommer in, så att man behöver förflytta det här mycket närmare de som man är till för och det ögonblicket som tjänsten levereras, så att de får sin kundfeedback där och då. Istället för att vi aggregerar upp och försöker fjärrstyra organisationer med massor med data. Det funkar inte längre. Utan vi måste få den här informationen ute till de som är på kärnverksamheten så att de kan handla. Och i vissa fall så behöver man ju naturligtvis föra upp vissa ärenden och lösa på andra ställen. Men ja, bra fråga. Jag ser också den problematiken. Jo, svara på den här frågan med internationella jämförelser. Om ni googlar på någonting som heter worldmanagementsurvey.org så hittar ni en del om detta. Det är ett antal forskare från Stanford, MIT, London School of Economics som har tagit fram det här, och jag tror att det är 50 000 företag och en hel del också inom
sjukvårdssektorn till exempel. För ett exempel har man då visat att har man då professionella, alltså läkare som chefer för sjukhusen, inte så fungerar det alltså bättre. Men mycket av de slutsatserna som står i detta då, det överensstämmer med det som Henrik har sagt här. Så att, för att då liksom visa att mycket av det här är nästan globala sanningar. Sen berördes det tidigare, men det är bara för ett kort inspel. Det är ju så oroligt i världen nu, så att det är ju andra saker som styr. Jag menar, du hade en positiv beskrivning av människans motivation här, Henrik. Mm. Men det kan ju finnas maktbegär och andra typer av drifter som bidrar till en situation i flera håll i världen. Men ska man utforma systemet efter de alla människorna som vill väl och göra bra på sig? Eller ska vi utforma systemet efter de två enstaka människorna som faktiskt inte som faktiskt är så? Där tycker jag att jag har den positiva människosynen då. Det finns ju MacGregor som menar att det finns två kategorier, X och Y och så vidare. Men det finns olika sätt att se på det. Ja. Tack Henrik, vi behöver runda av, för vi har ett späckat schema framför oss också. Men först en stor applåd. En liten standardiserad produkt, ja, kanske. Tusen tack. Tidigare arbeten, så har man misstänkt det här du har berättat om. Inte här på den arbetsplatsen, absolut inte. Men då har man liksom fått bevis nu på att forskningen, att man har haft rätt i magen när man har tänkt och trott saker. Extremt bra. Tack så mycket. Tack så mycket för att du kom och pratade.